danskollektivet Kolko. Jag heter Sandra. Och jag heter Sara. Och vi skapar dansupplevelser för de allra yngsta. Nu vill vi presentera vår dansföreställning Djur som ingen sett utom vi, som är för åldersgruppen 2-6-åringar. Föreställningen bygger på boken med samma namn som är skriven av Ulf Stark. Boken, det är en poetisk gestaltning av ett gäng fantasidjur där varje djur presenteras med sin egen dikt. Och vi har då i dansföreställningen valt att ge liv och gestaltning till några av dessa djur. Vi får möta Klumpantropus, Bipolaren, Kakakerna, alla med sina egenheter och olikheter. Och den här föreställningen är utformad som en danssaga där rörelserna och texten vävs samman och tonsätts. Och vi har velat skapa en föreställning som är både lite humoristisk men också finstämd och som ger utrymme för barnens egen fantasi och tolkning. Vi hoppas att föreställningen ska väcka lite igenkänning hos barnpubliken men också hos de medföljande vuxna. Man kanske känner igen sig i Bipolaren som känner sig deppig varje höst men helt oövervinnerlig när våren kommer. Eller Klumpantropus som drömmer att den kan flyga som fjärilen. Och den här föreställningen, den är skapad för att komma till publiken. Scenytan kräver bara 4x4 meter, så den kan till exempel spela på förskolans samlingsrum eller bibliotekets barnavdelning. Efter föreställningen så samlar vi barnen och så dyker vi in i några av rörelserna tillsammans med dem. De får testa i sin egen kropp och vi pratar också vad de har sett och kanske vad de har känt. Och föreställningen är bokningsbar från nu. Vill ni ha mer information så hittar ni det på vår hemsida. Och vill ni se föreställningen i sin helhet så går det bra att mejla oss så kan vi skicka en länk. Tack så mycket! Thank you.